AIK hade inte producerat ett enda mål på hörna i Allsvenskan fram tills 4-1-segern mot Halmstad den 17 september. Sedan dess har laget gjort 5 mål på 5 matcher från hörnflaggan och dessutom ett mål på frispark mot Hammarby i omgången innan. AIK Play träffade assisterande tränare Bartosz Jelak som har ansvaret för AIKs fasta situationer samt Kristoffer Olsson som allt som oftast står för inläggen med sin högerfot för att ta reda på anledningen till den plötsliga förändringen. Ja, träning ytterst. Träning och lite kontinuitet i startelvan har ju hjälpt till på även fasta situationer. Jag har haft bra servar. Kristoffer har ju tagit det mesta nu på sistone. Och sen så har vi haft egentligen samma gubbar som har jobbat in i straffområdet. Och sen har vi jobbat med andra bollspelet en del och det gjorde vi mål på mot Elfsborg. Så det är väl lite olika saker, men det, efter det här första målet som vi gjorde mot Halmstad på hörna så har det väl lossnat lite grann tror jag mentalt också. En förklaring till ökad utdelning på fasta situationer kan vara att den erkänt bra huvudspelaren Höjker Höjksson är tillbaka i startelvan. Absolut, han är ju jättebra på huvudet och det tar ju, även om inte han är etta på bollarna så tar ju han rätt mycket uppmärksamhet från de andra spelarna. Så att han har kommit in hjälper ju såklart till och sen i takt med att vi har väl hittat våra roller på ett bra sätt där inne också så har ju det, ja, har ju det bidragit till den ökade produktionen. Men jag tror att det har mycket med tron att göra, att man går upp där på hörnor och tror att man ska göra mål på det. Det är ju en stor chans varje gång det är en fast situation och liksom göra mål på det. Och jag tror att när man får in en kanske enkel boll där så tror man på att man ska göra mål nästa gång också. Sen är det klart att vi tränar mycket på det också här och går igenom både motståndarna, hur de agerar och även vad vi ska söka och allting det här. Även om vi såklart gjorde det innan med, men som sagt, när man får in en enkel så kan det bli mycket att man tror på det nästa gång ännu mer. Bartosz tog över ansvaret för fasta situationer när han tillträdde på posten som assisterande tränare i juni. Och frågan är vad han har tillfört området sedan han tillträdde. Det första jag gjorde var väl att försöka inventera lite grann vad vi hade för typ av servar här. Vad de klarade av. Och ju längre tiden led så handlar det också om att statistiskt sett försöka hålla lite koll på vilka servare i vårt lag har bäst utfall och vilka spelare oftast etta på bollarna. Och utifrån det försöka skapa någon form av mönster. Och så, både på plan och rent teoretiskt. Och sen lägger vi lite tid på videogenomgångar och sådär och visar hur motståndaren positionerar sig. Och då är det klart att jag tror att det är viktigt att man gör det till en del av spelet och inte separerar det från övriga spelet. Då tror jag att man kan få ett bra utfall, vilket vi har fått nu. Kristoffer Olsson är oftast den som servar in bollen i straffområdet från hörnflaggan. Hur ofta känner han själv att han prickar rätt inne i boxen? Nej, men det är klart inte varje gång. Sen har vi olika, vissa matcher så kanske vi söker en yta och en annan match så söker vi en annan yta. Så det är klart att det är olika, men vi är ju ganska många som har starka i luften, Hauker och Nisse bland annat och sådär så. Det är ju mycket, mycket upp till den som tar, som har varit med då, de senaste matcherna, mycket upp till mig och lägga den där för dem också. Så det är kul att vi har börjat producera där, för som sagt jag sa innan att det är många som är starka där och det är ju egentligen bara att fortsätta på den vägen. Med ansvaret för fasta situationer kommer även ansvaret att hitta och slipa på nya varianter. Bartosz Jelak menar att de flesta varianterna är helt beroende på vilka motståndare som står på andra sidan. Ofta så är det helt beroende på hur motståndaren positionerar sig och vad de har för typ av huvudspelare. Det har varit lite grann nu en trend i Allsvenskan att man till exempel inte har haft de bästa huvudspelarna på första zonen, alltså närmast bollen, utan ställt något mindre spelare där och prioriterat markering. Och då har vi kunnat hitta kanske någon bra överbelastningar på de ytorna och
till exempel som mot Elfsborg där Hauker gör mål. Så är det en sån grej där vi kommer in med bra fart i den ytan. Så det är lite beroende på hur motståndare ställer upp och vad det är för typ av spelare. Och sen är det också så här, bara för att en spelare är stor och lång så behöver det inte betyda att han är bra på huvudet, utan det kan man också utnyttja ibland att de är lite mindre bra där. Hur mycket bestämmer ni innan matcherna? Vad är fast att du slår den här hörnan från den här positionen? Hur mycket lämnar ni till spelarna och i stundens hetta? Ingenting nästan. Ibland så, som det målet som Nisse gör nu senast, så är det spelarna som korrigerar lite grann utifrån vår uppställning då. Det har de ju full rätt att göra, för de känner av själva hur de blir markerade och vilka ytor som blir fria där. Så vi har en väldigt tydlig struktur innan matchen, och sen så litar jag 100% på att de korrigerar, de gör det väl genomtänkta där ute. Så det är väl ett samarbete mellan mig och spelarna där ute.